Hallå där. Det är jag som är Thomas Eriksson. Det är jag som har skrivit boken Bländverk. Bländverk är en thriller som handlar om beteendevetaren Alex King. Alex King ska hålla ett föredrag. En stor konferenssal, 500 personer, 500 par ögon som tittar på honom. Precis när han ska börja så visar sig att någonting glimmar till uppe taket. Högt uppe under takbjälkarna så hänger en lönnmördare med ett skarpladdat gevär. Alex King inleder föredraget. Efter en stund så smäller ett skott av och på tredje raden så får en man skallen bortskjuten. Steg för steg blir Alex King indragen. En historia som visar sig handla inte om ett lönnmord utan om flera stycken. Med hjälp av beteendevetenskap, med hjälp av sin kunskap och erfarenhet inom kommunikationspsykologi, hur man tolkar och läser människor, så kommer Alex King lite taget närmare den som ligger bakom de här morden. Och lite taget också förstår han hur det här hänger samman. Polisen står ganska handfallen. Det här är egentligen ingen polisroman, det är inte ens en deckare. Men det är en thriller. Basen i det här är beteendevetenskapen. Och när polisen står och stampar så kommer Alex King just med hjälp av sin beteendevetenskap att kunna tolka det han ser och kunna dra slutsatser som polisen faktiskt inte kan göra. Och lite i taget så kommer han närmare vem som ligger bakom det här. Och vad motiven kan vara, eftersom det verkar väldigt långsökt alltihopa. Beteendevetenskap kanske någon tänker nu. Vad är det? Det låter inte särskilt intressant. Men det är tvärtom fruktansvärt intressant. Det är oerhört fascinerande. Lite förenklat kan man säga att den moderna psykologin har två fäder. Å ena sidan Freud och å andra sidan Jung. Freud, ja, har vi ingen större användning av här eftersom han, som vi alla vet, bara höll på med det där. Jung däremot hade en väldigt tydligt definierad vetenskap i allting som han gjorde. Han skrev exempelvis en bok som heter Types of Men som utkom 1921. Jung hade en efterföljare, William Moulton Marston. Marston, han skapade de verktyg som Alex King använder i Bländverk. Röda, gula, gröna och blå beteendemönster, det är det som bland annat Alex King använder för att tolka de personer han möter under det att utredningen fortgår. Jakten på lönnmördaren visar sig ta lite oanade vändningar faktiskt. Det är bara Alex King som kan se det med hjälp av beteendevetenskap. Det som är så häftigt är att du kan faktiskt lära dig någonting om dig själv genom att läsa boken. Det här är ingen faktabok, men det finns en hel del aha-upplevelser. Jag pysslar med samma saker som Alex King pysslar med. Och är det någonting som jag vet om människor så är det att nyfikenhet, det är en stark drivkraft. Och jag tycker att du ska stilla din nyfikenhet. Bländverk. Köp den. Läs den. Ge bort den till någon du känner. Köp en till. Köp en till. Köp en till. Okej. Om du tycker om Bländverk, berätta för alla du känner. Om du inte tycker om Bländverk, skriv en rad på min hemsida. ThomasEriksson.com. Det är 2 S. Ett är Thomas, ett är Eriksson. Berätta vad det var du saknade. Kanske kan jag göra ett bättre jobb nästa gång. Titta runt på den här hemsidan. Titta runt och se vad du kan lära dig om dig själv. För här finns information, här finns kunskap om de verktygen som Alex King använder i boken Bländverk. Det finns en del aha-upplevelser här. Och för någon av er där ute så finns det förmodligen en del och nej-upplevelser. Men å andra sidan, nyfikenhet som sagt var, det är något som bör stillas. Gör det. Titta runt, kom tillbaka, lämna ett par kommentarer. Är det någonting du saknar? Var inte rädd att säga till. Bländverk är bara den första boken i serien om Alex King. Ett antal böcker är planerade. Jag har idéer till hur många som helst känns det just nu. Därför att när det kommer till mänskligt beteende och hur människor fungerar så verkar det aldrig ta slut. Det finns hur mycket som helst att säga på temat. Och det tänker jag göra. Häng med in i Alex King-världen. Mycket nöje. Vi ses.